God dag på er, kära tittare, kära följare. En kort, snabb liten info bara. Jag har precis spelat in första videon. Och som ni vet inte det, men jag sa i den videon att det kanske blir en video den här veckan. Vi får se, för att jag är lite tjock i huvudet, men det spelar ingen roll. Oavsett så skulle det inte bli mer än en video den här veckan, så blir det ändå en livestream här nu på lördag klockan 10. Så att då kan man kompensera det så, tänkte jag. Men jag kan bara ge en liten kort hint om att det jag berättar i den här videon, det har att göra med min sjukdom som jag har, bältros. Jag läser upp info från internet och berättar helt enkelt om det som jag vet och det som jag har fått reda på. Det som läkaren också har sagt om den här sjukdomen och ditten och datten. Så att jag tycker absolut att du ska titta på den. För som sagt, som jag också säger i videon, att det kan vara, kanske vara, det kan vara en hjälp för någon annan som kanske inte har haft den eller har haft den eller bara inte, resultat, bara inte vet någonting om den här sjukdomen. Det ska det bara vara bra att veta. Och så vill jag bara punktera att de sakerna jag säger om den här sjukdomen, this is real fact. Det är på riktigt, alltså det är inget skitsnack som man säger heller, utan det jag säger stämmer till 100%, för det är till och med läkare som har berättat saker och andra erfarenhet, andra vuxna som har erfarenhet av det här, som har sagt exakt hur det ligger till om den här sjukdomen. Så att, men den kommer laddas upp senast på fredag kväll. Så att ni vet om det. Så antingen blir det den videon eller en eller två till. Det får vi se. Men då vet ni i alla fall. Men viktigast är att ni ska ha i minnet är att det är livestream på lördag. Jag och två till, som högst vad jag vet, tror jag. Så att missa inte det. Det kan bli kul faktiskt. Men ha det bra, vi älskar er alla. Hej då! And darling, I'm bleeding, and your love killing. I show you up. I thought that you believed in me, but I don't trust you. I don't trust you. I don't trust you. I guess that you believed in me, but I don't trust you. I don't trust you. I don't trust you. I guess that you believed in me. You believe in me.